Jämtgavens naturreservat, länets största. Här möts vi av vildmark, skogar, myrar. Ja, hit åker många som vill finna frid, njuta av naturen och lugnet och kanske dra en liten öring i någon av de här kärnarna som finns här. I Jämtgaven så finns ju tre stugor också som öppnar för dig som besökare. Och den här stugan, nybyggestugan, ligger ungefär en timmes vandring från bilvägen. Här går det att värma sig i brasa, fyra bäddar och så vidare. Perfekt fiskevatten alldeles i stugknuten.